Och min tid är... Nej, ska... Men shit! Jag hörde någon dö. Ja, jag ramlade också ner fast jag spanade igen på början. Ja, jag buggade... Först när jag spanade så hade jag 20 liv. Sen så jag plötsligt buggade så jag ner och ramlade ner. Så jag vet, jag såg det. Du bara ramlade ner. Fattade ingenting. Men när jag kom tillbaka så här, efter laget så hade jag 20 HP. Sen så började jag knuffas jag ner. That moment when you lag and you fall down from a building in real life. Nej, för jag är innocent. Du måste komma till mig. Jag med! Okej, du skjuter inte varandra. Okej! Okay. Då tar vi efter kast. Alltså, så funkar det inte. What the fuck is that? What? Vänta, oh my god, vad fan är här? Nick. Ja. Oh my god, vad fan hände? Hej, kass! Vem dödar jag? Nej, vi springer. Det är random guy. Ner för trapporna. Tänker inte dö framför YouTube! Okej. Jo. Ni är redan störda så det behövs inte. Den var lustig den. Jag gillar den. Jag gillar den mycket. Kom igen, magnetistik. I believe in you. Okej, vi dödar Kass först. Jag är innocent. Han skojar inte, sa han. Han planterar en bomb. Ja, han är... Inte också är en bomb. Är det bara jag? Det är inte jag, gubbar, men jag kan ta er allihopa på en gång, så det är lugnt. Let's do it! Oh, man laddar lite! Kass, vad håller du på med? Jag såg det gå upp i trappan! Oj, jag kastar den. Bomb! Han var väldigt suspicious. Jag behöver lite... Kate Perry, jag får vara. Nej, Perry! Så, Okay. Vem är det som har gjort redan? Jag gör det. Kass. Kate Perry. Oh! Det var inte Kass! Nej. Oh no. Go! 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 Jag är glad att jag spelar in det där. Vad håller ni på med? Ja, bra. Albin skjuter på mig! Alltså, jag sitter fast här. Jo, nu har jag inga ammo. Yay! Aj, jag har inga ammo. Critical! Pow! Bra! Ey, vi skjuter upp dörren då. Ey, Kass! Jävlar, jag är verkligen lite där. Du, chill. Not because I'm gonna shoot you too! Fuck, I don't have any skott. Fan.